och Björn Nyman kommer med en kungafanfar eller Nobelfanfar, och sen kommer kabinettskammarherren Stefan Forsberg som också är konserthusets chef här i Stockholm. Han är toastmaster den här dagen, den här kvällen, och då kommer han att annonsera ett nytt tal. Vi hörde ju tidigare brudgummens far, och nu är det väl dags att kunna avslöja det i alla fall, att alldeles strax så kommer också brudens far att tala, pappa Erik. Han har fått... Här kommer det. Det är en stor ära att få introducera brudens far, herr Erik Hellqvist. The father of the bride, Mr. Erik Hellqvist. Eders majestäter, eders tjejfliga högheter, eders kungliga högheter, gäster, kära brudpar Sofia Carl Philip. Jag och min hustru Marie har alltid sagt att vi känner oss som de rikaste människor i världen. För vi har förunnats med tre fantastiska döttrar. Och det finns ingenting som vi är mer stolta över. Idag är en betydelsefull dag för många. En dag då familjer står samman och växer sig större. Kära Sofia och Carl Philip. Jag är glad över att just er kärlek som anledningen till att vi är här idag. Sofia, du har alltid varit en stark och modig person som har gått din egen väg. Du har ofta valt de stigarna som ännu inte blivit upptrampade. Ibland har varit kämpigt, men ibland haft medvind. Du har aldrig gett upp. Apropå medvind. En av de starkaste minnen jag har av dig, Sofia, det är när vi brukar segla i Stockholms skärgård på somrarna. Då brukar jag ställa det längst fram i fören. Sträcka upp armarna, vinden blåser i håret och se hur endast det stora blåa havet låg framför dig. Och den här friheten, tillgörigheten och känslan av att allt är möjligt, den ska du fortsätta bära med dig i livet. Jag minns också under dessa seglingsturer så var det inte ovanligt att vi blev utan frukost på morgnarna. Vi brukar nämligen ge bort allt bröd till de hungriga svanarna. Och det är just dessa egenskaper hos dig som har fortsatt växa till ett djupt engagemang för utsatta människor som befinner sig i svåra livssituationer. Det beundrar jag starkt. När du redan som ung gav dig ut på okänd terräng, åkte till platser långt borta, har jag som pappa emellanåt vilja bromsa in dig. Men det är inte min plats att göra. Och heller är det inte den du är som person. Det är viktigt att ett barn kan känna trygghet och tillit för att kunna våga ge sig ut i världen och pröva outforskade vägar. Men det går åt båda hållen. Både jag och din mamma känner stor tillit till dig, Sofia. Och även till ditt val av make. Kära Carl Philip. Jag minns ett av våra första möten. Det skedde när jag och Marie var på motorcykelsemester. Och du tävlade i racing. Vi slog senast av att du var mycket vänlig och lättsam person. Och det viktigaste av allt, du hade Sofias bästa för ögonen. Idag kan jag känna lite oro när du racear. Som för Sofia kan jag ibland önska att du bromsar upp emellanåt. Men en gång fick jag sitta i passagerarsätet. Och då förstod jag på riktigt hur skicklig du är. Och tilltron till dig växte sig ännu starkare. Det är inte bara racing du är duktig.
Du är också en talangfull konstnär. Och det har du förvaltat väl i både formgivning och fotografering. Även om vi med säkerhet hade kommit väl överens ändå, är det roligt att jag delar ditt motor- och konstintresse. Att du och Sofia drivs med att leva ett aktivt och kreativt, att röra er framåt och er gemensamma strävan efter frihetskänsla. Det tror jag är vad som gör er starka tillsammans. I dig, Sofia, har fått en oerhört snäll, ödmjuk och hjälpsam partner att dela sitt liv med. Carl Philip, jag kommer inte be dig ta hand om min dotter. Det har hon alltid klarat av själv. Men jag ber er fortsätta att ta väl hand om varandra. Jag vill också tacka kungen och drottningen som från första stund mötte oss med värme och som jämlika svärföräldrar. Avslutningsvis, det varmaste tack och mina och alla gästers vägnar till det givmilda värdparet som har fått dela denna vackra dag tillsammans och med god mat, dryck och musik. Låt oss höja våra glas och skåla för brudparet, prinsessan Sofia och prins Carl Philip. Ett fyrfaldigt leve för brudparet. De leve. Hurra! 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 Prinsessan Sofias pappa Erik Hellqvist, 65 år och själv gift sedan 30 år ungefär tillbaka, så han borde veta vad han talar om. Och vi har ju redan nämnt många gånger om att det är olika delar av Sverige som är med på det här bröllopet, kan man ju säga. Värmland, eftersom Carl Philip är hertig av Värmland, prinsessan Sofia som ju är uppvuxen i Älvdalen i Dalarna, men pappa och pappas släkt kommer också från Östergötland, så får vi med ytterligare ett landskap i det här. Det har överflödat utav goda råd jag sett på nätet vad Erik Hellqvist skulle kunna tänkas säga. Vad säger du? Var det ett bra tal? Absolut. Ribban låg ju dessutom högt eftersom prins Daniels pappa Olle Westling höll ett fantastiskt tal 2010. Det här var också varmt, personligt, härligt. Och man förstår ju verkligen att vår nya prinsessa, det är en dam som kan ta vara på sig själv med ett djupt engagemang och värme. Vi såg också att de började skåla ett rött vin och